Det var en riktig krutgumma, men framförallt en stor konstnär som 1961 vann tävlingen om den stora utsmyckningen av Östermalmstorgs tunnelbanestation i Stockholm. Siri Dercker var 73 år när hon 1962 satte igång med det mycket krävande arbetet att nästan rista i sten, eller i varje fall i betong. Hon fick hjälp av norrmannen Carl Neisser som bland annat hade hjälpt Picasso med en speciell sandblästringsteknik. Jag ska här inte gå närmare in på tekniken. Resultatet är ändå det viktigaste och det blev, anser jag, utomordentligt. Nästan vartenda streck i betongen är konstnärligt perfekt, ibland naivistiskt, men observera att det då är avsiktligt. Här har en 100% konstnär varit i aktion. Men inte bara det, utan också en kvinnosakskvinna och fredsförespråkare. Bilderna är klart politiska. Siri Dercker var tydlig motståndare till det mesta av det som fortfarande hotar vår existens. Kärnvapen, kärnkraft och allehanda miljöförstöring. När det gäller miljöförstöringen var hon nästan dagsaktuell genom att ta upp Rachel Carsons just utkomna bok Tyst vår 1961-62. Här är bland andra Sartre och Einstein ristade i sten. Lite revolutionär var hon nog också. Hennes noter avser melodier som Internationalen och Marseljäsen. Och predikant ville hon också vara. Så här sa hon: det jag predikar här på tunnelbanans väggar är kvinnosaken och freden. Jag predikar här eftersom stadshusen så... kyrkornas väggar redan är belamrade med gångna generationers budskap. Det har sagt att Siri Dercker hade en annan speciell tanke med sitt arbete 36 meter under jord, nämligen att hennes bilder och texter skulle överleva ett eventuellt kärnvapenanfall och visa att vi faktiskt hade en viss kvalitet i vårt 1900-talssamhälle. Snart kommer det här med Rachel Carsons bok Tyst vår. Här ser vi Siri Dercker, 73 år gammal, stående på en stege i full färd med den konstnärliga utsmyckningen. Siri Dercker var verkligen en konstnär ute i fingerspetsarna. Det ser vi inte minst här på Östermalmstorgs tunnelbanestation.